Hur är det? Ja! Vad bra att vara här. Okej. Vi kan börja. Kom igen, jag vill se alla händer som... I had a dream, I had a vision of that something that was missing in my life. Here I am, looking back on the road I used to travel through the darkness, through the time to sacrifice. I can't believe how things can change so fast. I can see it in your eyes. We're gonna last with every bit of me, with all my heart, with every single breath. I'm gonna love you, fall into my arms tonight. Let's make it alright. If you ever come to count these words, and you need one to break it to me, I'm gonna love you. Kevin Borg! Yes! Applåder! Jubel! Hej Kevin, kom fram här så alla ser dig ordentligt. Hur du, Kevin, jag måste ställa några frågor till dig. Först och främst, vad hände igår? Berätta, du är lite stel idag. Så här, förlåt mikrofonen, men... Så på varje ställe att jag har rört mig, jag har dansat, men igår... Vi var uppe i Arvtsia och... Jag försökte flyga faktiskt från från skoter. Gick det bra? Det gick inte bra alls. Nej. Men när man kör körde typ 100 någonting. Alltså om ni ska köra skoter, ni måste köra jätteförsiktigt för alla såna här. Men det är seriöst. Men jag körde då efter ett tag, det var en kille som var framför mig
Och vi gjorde så här, om det skulle vara någonting, om de skulle stanna, de ska göra så här. Okej, han gjorde så här på sista stund. Och då var jag... Rullade 6 gånger efter varandra. Det var inte bra. Tänkte du så här, lever jag eller? Vad hände? Låg du ner på... Nej, jag stigit upp. Jag var typ, vad är min skoter? Och de sa, är du en robot eller någonting? Känner du ingen ont? Men idag faktiskt känner jag jättemycket. Och de sa, jag måste göra så här. Ja, det är bra. Ja. Men det var roligt. Jätteroligt. Ja, jätteroligt. Jag vill bara tacka alla som kom idag. Jag vet att det är ganska kallt, men ändå. Tack för att ni kom. Det betyder mycket för oss. Tack för att ni är här. Tack så mycket. Ja. Kevin, ja, här har vi de andra också. Jag måste passa på att ställa en sista fråga till dig innan vi börjar signeringen. Och det är ditt kommande album. Kan du berätta lite om det? Mitt kommande album ska släppas i slutet av februari. Och jag ska börja jobba på den i januari nu som kommer. Och allt som finns, allt som jag ska jobba med. Så varje gång kanske jag är i studion, vi ska filma lite klipper. Och vi ska klippa den så sätta på min webbsida som är www.kevinborg.se. Och det ska bli jätteroligt. Och ni är välkomna att surfa på min webbsidan när ni vill. Det är helt... Du är en väldigt bra bloggare. Du är inne på bloggen varje dag, eller? Ja, men igår tappade jag bort mitt telefon, så jag kan inte blogga. Nej. Så... Jag kan blogga från internet, men om ni har en telefon eller någonting som bloggar, ni kan bara komma fram. Okej. Okay. Ja, det är jättebra. Det var bra att du inte tappade huvudet i alla fall. Det är det viktigaste. Igår, nästan. Ja, nästan. Hörrni, tack så jättemycket till dessa tre fantastiska idoler! Härligt! Nu är det så att de ska lämna